Tjena! I den här serien av videor tänkte jag gå igenom alla algoritmer på FreeCodeCamp och hur man kan lösa dem. Och jag kommer inte gå igenom dem i någon särskild ordning, utan för... Ja, det blir den jag känner för dagen och vad jag har kvar så här. Men det som blir speciellt är att för varje video så kommer jag först att gå igenom en lösning i JavaScript, som är ju det som det här går ut på. Men sen också en lösning på samma problem i Python, för att visa på att olika språk är bra på olika saker. Och just den här utmaningen heter Spinal Tap Case, och det innebär att vi får en mening som ger som en parameter, och vi ska ersätta alla mellanrum, eller det som borde vara mellanrum, för det kanske inte är mellanrum, det är, här har vi understreck istället för mellanrum, men det ska också räknas som ett mellanrum, och alla sådana ska ersättas med ett bindestreck, så att den här som heter This is Spinal Tap ska vara this bindestreck is bindestreck spinal bindestreck tap. Och utmaningen i sig, den är ganska komplicerad, men den tvingar oss mer eller mindre att använda regular expressions för att klara den. Man kan tycka att man ska slippa undan att använda en massa funktioner då, men det gör vi faktiskt. Vi behöver göra det också. Vi behöver använda både regular expressions och funktioner. Så att för att lösa den här så använder jag split och replace och join och till lowercase och match. Vi ska nämligen, det står här i förklaringen, att vi ska göra om alla ord till lowercase också. Så vi behöver också göra. Men då kan vi få en lösning som ser ut så här. Så vi skapar en regex här. Och det gör vi innanför sådana här snedsträck. Och där vill vi kolla om det här är ett mellanrum, backslash s, eller om det här är ett underscore, ett understreck eller vad vi vill säga. Och vi vill kolla det här för hela strängen. Därför sätter vi ett g efteråt också. Vi behöver inte en jätteavancerad regex med andra ord, utan det är därför det är det som behövs. Och sen säger vi att string är lika med string.replace regex, så alla ställen där det här regex matchar, där byter ut den till den där. Och sen säger vi att let split string är lika med string.split. Och om vi konsologgar den här bara innan vi fortsätter. Ska vi se vad vi har. Då har vi en massa sånt här. Och just det här fallet så funkar den ish. Det gör inte det för alla fallen däremot. Så att just det här fallet skulle jag faktiskt kunna göra så här bara, tror jag. splitstring.join.toLowerCase. Då behöver vi klara ett test på en gång. Ja, tre till och med. Kruxet är att vi har lite andra test här som vi inte klarar. Och för att klara dem så behöver vi faktiskt loopa igenom den här också. Men här har vi alltså en lösning som klarar 60% av testen redan. Det är bra. Men vi skapar en loop här. Så en for loop. Och det vi ska göra med den, det är helt enkelt att vi ska loopa igenom den här split string. För att göra lite ändringar. Och om då splitstring i.match, och här ska vi använda en annan regular expression som jag inte har fördefinierat för jag känner att det behövdes. Jag måste bara skriva klart innan jag förklarar vad som händer, för annars kan jag skriva fel. Yes. Så problemet vi har med de här två, det är att det inte är någon mellanrum här emellan. Här är det, och där är det ett bindestreck redan, så det är jättebra. Här är det ingen mellanrum. Och här finns inga mellanrum alls eller något sånt. Så det vi behöver göra där, det är att vi behöver kolla om det finns stora bokstäver i den här strängen. Och på varje sånt ställe
så förutsätter vi att det är en del av ett nytt ord. Tack och lov så finns inget stort H i this till exempel, för det hade ställt till jätteproblem. Men det vi gör är att vi förutsätter att varje sån här stor bokstav är ett nytt ord. Och därför så kollar vi det om split string i matchar en stor bokstav, om det är en stor bokstav helt enkelt. Och i inte är 0, det vill säga om det inte är den första bokstaven, för den här börjar med ett stort A. Och där vill vi inte ha ett bindestreck i början. Och om den här stora bokstaven inte föregås av ett stort av ett bindestreck. För om det gör det, då vill vi fortfarande inte byta ut den. Så att om allt det här stämmer, då betyder det alltså att det är en stor bokstav som är i mitten av ordet och där vill vi lägga in ett bindestreck innan. Så därför säger vi att den här splitstringen i, alltså den bokstaven i den här stora strängen, den blir nu ett bindestreck och den bokstaven. Och det vi gör här nere sen, det är att om vi konsolloggar den här, så är det ju det att vi vill ju faktiskt inte skicka tillbaka en array. Vi ska skicka tillbaka en string. Och just när det här är en lång array bara. Så att istället så kör vi .join. Och så kör vi det för varje bokstav. Och då blir det här liksom en sträng igen. Och den här strängen, den ska också vara med små bokstäver. Och därför säger vi to lowercase. Så får vi ut det vi vill. Och kör vi den här. Så har vi en fungerande lösning. Och den här är ganska lätt i Python. Ganska lätt i JavaScript ska jag säga. I Python är det inte. Den är ganska jobbig i Python. Så vi hoppar över till Python och kollar på den. Man kan ju tycka att vi ska kunna använda i princip samma lösning. Och till viss del kan vi det. Men det blir mycket krångligare att göra det här i Python än det i JavaScript. För att Python fungerar på ett annat sätt. Men det första vi måste göra för att det ska funka är att vi måste importera biblioteket RE, som alltså är regular expression biblioteket i Python. Och sen så får vi definiera den här funktionen, så def spinal case med en string i. Och så säger vi att string ska istället vara lika med RE.sub. Och sub är en funktion i Python som är ungefär som replace, så alltså substitute. Och den låter oss ersätta saker som, så sub i Python, den låter oss ersätta saker som matchar mot ett regular expression i en sträng. Så därför säger vi så här att R citationstecken. Och så ska vi passa på att skriva citationstecken där också. Så här definierar man en regular expression i Python. Här säger vi att är lika med. Oops. Frågetecken är lika med. A till Z. Sådär. Eller S. Eller understreck och plus. Så att det den här gör är att den kollar om den här föregås. Nej, om det som kommer efter här är en stor bokstav. Eller ett mellanrum eller ett understreck. Och om det gör det, då ersätter vi den med ett bindestreck. Och det vi vill göra det i är den här strängen. Det är så den här funkar. Så att det här är alltså den saken, den strängen som vi kollar igenom efter de här. Och ser om det matchar. Det vi kollar om det matchar, det är hela den här delen. Det här är det regular expression som vi kollar som matchning mot. Och den här vill vi byta ut emot. Och so far so good så att säga. Vi kan också köra så här split string. String.split. Sådär.
Just det, behöver inte göra. Stryk det. Det här är Python, vi behöver inte göra så här. Däremot behöver vi ha en no space string. Vi behöver ha en till variabel här. Och det är för att om vi kör alla testen, gör vi. Bara för att vi är ganska fort att fixa. Vi gör så här. Print. Sådär. Och så säger vi print. Och så kör vi det här. Nej, det är inte så. Vi har inte return någonting. Vi gör så här också. Return string kan vi göra där. Så. För då har vi bytt ut vissa saker redan. Så den här första till exempel. Där kan vi se att precis med JavaScript så skulle den här funka. Om vi bara gör om det här till lowercase nu. Den fjärde och den tredje lika så. Så att vi skulle precis som jag har skrivit där ha klarat 60% av testen redan nu om vi bara gör om det här till lowercase och skickar tillbaka den. Problemet är den där och den som vi inte klarar då. Och för att klara dem i Python så behöver vi krångla till det. Så för varje bokstav som finns i den här stringen så vill vi kolla om string 0 är lika med bindestreck. Och längden av no space string är mindre än 1. Då säger vi no space string plus lika med ingenting. Det här är en förbelösning. Och det är för att det vi vill göra här är att vi lägger till de här bindestrecken. Och när vi gör det så kommer det hamna vid sig innan bokstäverna från vissa ställen. Innan meningarna. Och det vill vi inte ha. Och annars så säger vi att no space string plus är lika med char. Så vi lägger till varje bokstav i den här no space string. Och sen den här vill vi inte skicka tillbaka string på länge. Utan vi vill skicka tillbaka den här no space string. Om vi bara gör det här nu. Så ser det ganska likt ut. Vi kör med lowercase också. Dot left strip. Punkt lower. Och punkt lower. Alltså Pythons version av to lowercase. Ska vi se hur den ser ut. Misstänkt att jag har gjort något fel någonstans. Så. Ja, vi har den där som inte funkar. Yes. Vi har ett par fel här som gör att det här inte funkar som vi vill. Dels att jag har för vana att skriva ett litet mellanrum mellan parenteserna här uppe. Mellan parenteserna så här för att jag ska se hur många parenteser som finns på en rad så att säga. Problemet är att när man gör det i ett regular expression så tar datan det här som att det faktiskt betyder något. Så vi behöver ta bort det där. Och sen så ska det faktiskt stå här att om ja. Det här ska jag vara med här upp. Sådär. Och det här är den förlösning vi har. Så den här är sådär. Så händer inte så mycket. Det ser ut så här. Nu får vi en massa strängar som är ganska tomma här. Men om vi istället gör så här. Vi har med det här som mellanrum. Och tar vi bort den här left strip där. Då ser det ut så här istället. Att vi får den här. Funkar helt och hållet nu. Men alla de här andra får ett mellanrum i början. Och för att få bort det. Det blir alltså en bieffekt av den här fullösningen vi har. För att få bort det så skriver vi bara punkt left strip. Och det den här gör är att den tar bort alla mellanrum som finns. På vänster sida av stringen. Och kör vi den här. Så får vi en. Att det funkar. Yay. Och den här.
var jättejobbig att komma fram till Python och jag läste hur snabbt som helst i JavaScript. Det är också en sån här sak, men att när man hoppar mellan olika språk så är det inte så att allting är självklart lika lätt att lösa, utan en del saker är mycket jobbigare att lösa i ett annat språk. Det vi ska titta på lite extra här är faktiskt den här lilla delen, det som är lika med, frågetecken är lika med, det här kallas för en look ahead. Och det här kollar egentligen om nästa bokstav är en stor bokstav eller ett mellanrum eller understreck så här. Så här kollar liksom nästa bokstav istället för nuvarande bokstaven så att säga. Ja, det får räcka för den här videon. Vi ses nästa. Hej då!